myself. Oh, bring it to me. Bring your sweet loving. Yeah, bring it on home to me. Yeah, yeah, oh yeah, oh yeah. Vi spillede jo dengang, i 3-64 spillede vi på noget, der hed Top 10 i Hamburg. Ja, du har også været der, ja. Ja. Og det var noget med, at vi spillede sammen med de der Brian Bennett and the Rebel Rousers. Og de var jo sådan det store navn, så de spillede 1 time, ikke? Og vi andre, vi spillede fra klokken 8 om aftenen til klokken 5 om morgenen. Ja, vist. Det var flot. Og vi fik ingen penge for det, vel? Nej. Altså, vi fik vel... Vi var 6 mand i bandet dengang, vi fik 1.500 D-mark per mand per måned, plus kost og logi. You can smile, every smile for the one who holds your hand in a pale moonlight. But don't forget who's taking you home, and in his arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Då höll jag på att lira i Malmö, vet du. Det fanns en klubb som låg på Norra Vallgatan i Malmö, nere i en källare, lite skumt och ödsligt. Så det hette West End, jag vet. Så skulle ha engelskt namn då, det West End. Och så lirade man där nere på kvällarna och ja, man fick öl och så några teor, vet du, till en korv eller sådär. Och jag var proff då och skulle leva på musiken. Jag har aldrig varit så smal som jag var där och höll på att hjälpa ihjäl, vet du. Have I need a right to love you? You know I always told you that we must never ever part. Whoa, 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 whoa. Oh yes, I'm the great pretender, pretending that I'm doing well. My need is such, I pretend too much. I'm lonely and no one can tell. Oh yes, I'm the great pretender, adrift in a world of my own. I play the game, but to my real shame, you left me to dream all alone. To read is this feeling of make-believe. When my heart can conceive. Oh yeah, har kun 3 tænder. De andre har Knud slået ud. Han sagde altid, hans kone med i bad, har så blandet han ind på min tud. Ooh.